Hejsan och välkomna! Idag tänkte jag göra ett kort med en lite rolig vikning. På engelska kallas den U-fold card. På svenska blir det någonting som U-vikningskort eller något liknande. Jag tänkte göra det i maskulin stil. Jag tycker om att göra sådana kort. Och därför har jag valt det här travel. Time for Travel från Reprint. Så någon av de här bilderna tänkte jag använda som focal point. Sen är jag förtjust i Tim Holtz nya hjärtan. Tinlitz. Den heter Stacked Tiles Hearts. Så på något vis ska jag för dit använda dem. Och sen har jag valt Maya Design. Bohemian Harmony. Be honest. Den sidan ser ut så. Och sen har vi en snygg baksida också. Och det tänkte jag använda. Det är trevligt när de har såna här strips här nere med trevliga ord. Även om de är på engelska så förstår de flesta svenska. Just det. Det var det. Och sen så har jag en bit kardstock, vit slät kardstock, som är 4/8 gånger 10. Och sen har jag en liten bit som är 1 inch gånger 7. Och alla måtten är i inch. Och sen kommer det till lite andra dekorationer. Allt eftersom idéerna trillar ner. Men jag börjar med att biga kortbasen. Då har jag min scoringboard från Martha Stewart. Det finns olika modeller, men den här har varit med mig länge. Den här biten som var 1 inch gånger 7. Den tar vi och lägger åt sidan så länge. Nu har jag mitt vita kardstock då, som var 4/8 gånger 10. Och jag lägger 10 uppåt. Och så börjar vi här och då bygger jag på 1,5 inch. 1,5 inch. Små netta tag. Och nästa tar vi på 3. Så kan vi vända på den. Det blir lättast på det viset. Och gör likadant här. 1,5. Och 3. Och nu ska vi vika. Den byggningslinjen som var på 3 och den som är på 7. Och vi ska vika den in mot. Vi gör likadant på den sidan, in mot mitten. Nu ser det ut så. Det som var 8,5 och 1,5, det ska vi vika. Se. Så. Försöka få det så rakt som möjligt. Så. Det är det när man ställer det upp. När jag ska skära till mina mönsterpapper och se vilken storlek jag vill ha och hur bred kant som ska synas av kortbasen och sådär, så testar jag alltid på
kopieringspapper. Och då har jag kommit fram till att jag vill ha 3 och 7 åttondelar och 4 inch hög. Den ska sitta där. Det viktiga är att man ska kunna vika kortet så att mönsterpappret får inte nudda vigningslinjen i alla fall. Och sen är det de här panelerna. Och då är de 1 3 åttondelar allihopa. Gånger 4. Så vi kan lägga den ner så här. Ni ser. Så. Och när jag har gjort det och jag är nöjd, då skär jag ut mönsterpapper. Sen var det en bit som skulle sitta på den här remsan. Och den ska jag till så den är 6 och 7 åttondelar gånger 7 åttondelar. Och så här blir mina mönsterpapper när jag ska till dem. Den ska jag ha där. Och sen tänker jag att jag har de här bruna på varsin sida så. Medan de ljusa, alltså baksidan på det här pappret, tar jag där. Och så tänkte jag skulle ta Gather Twigs. Men bara på lite sådär. Inte mycket, för jag vill inte att det ska vara för mörkt. Själva ytterkanten bara. Kan vi ta den här remsan också. Börja med den i mitten. Jag gör som vanligt när jag gör mina kort att jag har tejp närmast kortbasen. Men också lite, pyttelite lim. Och det är att jag har så lite lim som möjligt, det är för att det inte ska bubbla. Vi bort dem här. Och så har jag ju skapat lustens bukbindarlim. Sätter jag bara lite här uppe. Bukbindarlimmet är bra för det är, håller jättebra. Och med det är det egentligen ingen risk att det bubblar. Jag är så van vid att ta tejp först. Så försöker vi sätta ner det så att allting kan röra sig här. Och sen gör jag likadant på allihopa. Thank you.
plockar jag fram Sissix, Tim Holtz, Tinley Dice som heter Stacked Tiles. Där är många olika storlekar på hjärtarna. Och flera av samma storlek. Och jag valde ut 3 hjärtan som jag vill ha. Så nu tar jag också kör jag den igenom min Big Shot. Så, ska vi se här. Tre fina hjärtan. Och hade jag lagt den lite snyggare så kunde man använt den till något annat. Och då har jag en embossing folder från Tim Holtz C6 med kugghjul. Och här har jag stoppat mina hjärtan. Så nu kör jag den igenom Big Shoten. Och så blev de. Nu har jag lite vax för fina bär, white gold. Ska vi se hur det blir. Ta det försiktigt. Behövs inte så mycket. Man ska liksom bara nudda mönstret som har blivit när man har embossat. Så lite på kanterna sådär. Ser trevligt ut tycker jag. Nu har jag lite havregryn. Eller vilken förpackning som helst. Eller om man har såna här 3D-koder. Går också bra. Det ska vara lite mellan de här. Eller. Så kommer den lite högre upp. Och så den där sista. Ser någonting. Nu ska vi se här. Tar vi lim. Så kan man ju böja till den lite. Så. Så är det lite mer larm mellan dem.
tänkte så har jag sån här koppar ståltråd. Jag kan ju se om vi kan fästa den där bak så. Nu är det ju kast också, nu får vi ta det försiktigt. Ser någonting, fäster jag det på baksidan. Kan ha lite tejp. Så har jag ett litet kugel här. Man kan sätta så. Har jag rich copper. Så vi ska se om vi kan ändra färgen på kugelet lite. Genom att ta lite vax på. Det gör ingenting om det metallfärgen lyser igenom, men så tycker jag det passar bättre. Och sen tänkte jag att jag skulle ha några sådana. Ska vi se om vi kan göra dem lite rödare. Bokbindarlim på metallen. Bokbindarlimet håller sån här små dekorationer i metall och så. Bra också. Så sätter vi det där ovanpå. Tar lite tid att torka. Men om vi låter det ligga i fred så torkar det jättefint. Jag valde den bilden. Jag tyckte det passade bra ihop med det röda hjärtat. Så nu ska den ner där. Så tycker jag det var snyggt med den här vita kanten runt om. Ser det ut som att det är lite lager på lager, fast den inte är det. Ska vi se om vi hittar det någorlunda jämnt. Ser jag någonting? Sen har vi den här biten. Nu ska vi bestämma hur högt vi vill ha den, för den ska nämligen sitta fast så. Men tillräckligt
långt ner. För hjärtat ska liksom inte stöta emot. Så den dekorationen får jag inte gå under kortet. Men det är någonting. Skulle det bli bra. Sätter jag en liten streck här. Och sen så mäter jag. Då är det en 3/8. 3/8 från kanten. Ska vi se här. 3/8. Och det är där. Och de här panelerna var ju 1,5 inch. Där någonting vill jag ha lim här. Där testar vi igen så att det stämmer. Ja, gör det. Kanske lite innanför. Så gör vi det. Så. Och så ska vi ha den i rätt höjd. Där. Och här. Sen hittar jag den här. Bara lite. Det var den här textremsan nere på kanten på pappret. Så tänkte jag att den kunde väl få vara här någonstans. Nu ska vi se hur de här är. Se vad det blir bra. Sätter vi dit igen. Ser någonting. Sätter den där. Lite sådär. Så, vi ser om jag är inte riktigt torrt än. Det ser trevligt ut tycker jag. Så blir det ju när man ställer det upp så. Så ser det snyggt ut. Är det fina med det här kortet som ser väldigt arbetat ut på det här viset? Är att man kan vika det så
Och så får du plats i ett kuvert. Detta är ju ett långsmalt. Man kan ju göra detta här i lite olika storlekar om man vill. Men det här är sånt här långsmalt kuvert. Ska vi se här. Så lägger jag precis in på höjden och så är det lite. Så. Så kan man skicka det. Och detta var vad jag hade att visa er idag. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!